Det är omsorg om arbetarklassen som är anledningen till att vänstern traditionellt har velat hålla ner skattesatserna. För 100 år sedan var det svenska skattetrycket omkring 10%, vilket är betydligt lägre än idag. Ändå skanderade man på den tiden i texten till Internationalen att både stat och lagar oss förtrycka och att vi under skatter dignar ner. Men det går väl an om man får något för pengarna man släpper ifrån sig. Vi behöver vägar, vi behöver sjukvård, vi behöver utbildning, så varför inte låta dessa ting vara skattefinansierade? Att sälja in detta tankesätt är viktigt för den som gynnas av höga skatter, för när folket väl ser saken på det viset går det att höja skatten hur mycket som helst. Högre skatt antas alltid ge mer pengar till det gemensamma. Det gemensamma antas bara vara av godo och sänkt skatt antas alltid leda till lägre skatteintäkter och lägre skatteintäkter antas alltid drabba välfärden. Inget av det här är sant, men det spelar ingen roll. Det ökade skattetrycket har snarare gynnat makten och utökat statens ansvar att innefatta sånt som lika gärna civilsamhället hade kunnat sköta om. Allt från musikscener och filmindustrin till nyhetsrapportering och lättsam underhållning är idag finansierat av skatter. Det innebär inte bara att den som samlar in skattemedel kan leva gott. Det innebär också att det är staten som bestämmer vilken musik och vilka filmer som ska lanseras. Allt detta hejas på av svensk vänster som företrädelsevis består av övre medelklass med god ekonomisk status. De har råd att betala skatt. De känner sig goda när de får dela med sig till välfärden av sitt välstånd. Att det inte alls är särskilt roligt för en låginkomsttagare att bli beskattad spelar ingen roll. Att bara en del av pengarna som samlas in via skatt går till välfärd medan massor försvinner in i statsapparaten eller till medelklassens egna nöjen talas det tyst om. Det som driver den moderna vänsterns egoism och habegär är ett slags föreställning om att man är god när man förvaltar någon annans pengar. Men arbetare vill inte alls ha sina pengar förvaltade. För en arbetare är det värt väldigt mycket att få behålla det lilla man tjänar så att man har råd att klara vardagen. För fick arbetaren behålla sin lön själv skulle han inte behöva vänsterns givmildhet. Och det är under givmildhetens flagga som de samlar in arbetarnas pengar för att använda på det sätt de själva finner bäst. Arbetarens beroende till skattevurmande partier försvinner om arbetaren får förutsättningar att stå på egna ben, vilket innebär att vänsterns makt försvinner i ett land utan ekonomisk misär.